regn och det är rusk. Det är inte en kotte ute. Ja, inte vad man vet om i alla fall. Men inne på trivsamma, varma, kärvänliga ungdomens hus, där spelas det minsann gitarr. Ja, man till och med spelar kort och lite biljard. Och på storbildsskärmen, ja, då visar man minsann Musikhjälpen. Ja, det är trivsamt och det är så trevligt. Och folk kan titta och lyssna och tycka det är härligt. Ja, och Johannes han sitter med kören. De har gjort en egen låt. Men vad är det som händer? Han tappar sin bok. Skrivboken han har skrivit i hela veckan. Oj, oj, oj. Ja, den vill jag minsann få tag i, tänker Mattias. Men hur ska han göra? För att inte synas. Han kör en fuling. Pekar ut genom fönstret. Och tar skrivboken från Johannes att han bara vågar. Men nu gäller det. Och han märkte ingenting. Vilken tur. Mattias springer in i köket. Nu äntligen ska han få se vad det står i den där skrivboken. Vad kan det vara för någonting som han håller på med? Fasa! Det är ju information. Mattias. Om Fredrik, Erik, Susanne, Majken, Kristoffer, Nicky, Maria, Anna-Lena och Käte. Men herregud. Johannes. Hoppas han inte såg honom. Låtsas som ingenting. Men var tog han vägen? Försvann han bara? Nej men, ja, där är han. Mattias han följer efter. Men på avstånd för att inte synas. Var är han på väg? Går han ut? Mycket märkligt. Ja, han går ut minsann. Och Mattias han följer efter. Vad är detta för någonting? Var är han på väg? Mattias ser, det lyser ifrån soprummet. Han smyger sig fram till fönstret och tittar in. Men vad är det han får se? Johannes! Med en tomteluva! Nej men! Vad gör han i soprummet? Vems är tomteluvan och vem är det han pratar med?